En större hackspett. En bofink. Törstig liten bofink. Ja, det var den större hackspetten som hackar på en talgboll, tror jag det. Och här är bofinken tillsammans med en koltrast. Det här är en liten rödhake. Den är extremt snabb med att hitta maskar eller småkryp, vad den nu är den hittar. Så det gäller att hänga med. En väldigt söt liten fågel som har en underbar röst när den kvittrar också. Det är en nötskrika. De brukar vara väldigt skygga, men nu i maj så har de varit väldigt mycket hos oss och ätit frön, men framförallt nötter. De heter ju nötskrika. Och den här har just nu en, ja, det är en jordnöt tror jag. Här är koltrasten och här är två koltrastar och de är ganska intensiva vid den här tiden. Det är konkurrens både om honor och mat. Nötskrikan igen. Det är en väldigt vacker fågel, men rösten är väl så där. Mera kraxig. Nötskrikan tillhör ju kråkfåglarna. Det här vattenbadet har varit väldigt lyckat. Många fåglar som både dricker och badar. Så det tror jag man ska ha om man vill ha fåglar i närheten. Alla de här fåglarna är besökare hos oss på vår tomt. Det här, det är ringduvor. Det är extremt många sådana nu i år. Vi har haft kanske 10-12 stycken ibland på samma ställe. Och det här, det är en stenknäck. Och så har vi steglitsor på besök. Det är ett rör som brukar ta slut på en dag när steglitsorna kommer. Talgoxe, det vet ju de flesta hur den ser ut. Det här, det är en ringduva. Den här ringduvan är lite rufsig i nacken. Så henne känner jag igen. Att det är en hon, det vet jag. Fast annars ser man ingen skillnad på hanar och honor. Jo, det här var en stenknäck, men nu är det hanen vi ser. Det är lite grann som en papegoja. Den har kort svans och tjock näbb. Blåmesar tror jag också de flesta känner igen. Väldigt söt och trevlig liten fågel som är på året runt. Där är koltrasten igen. De har en otrolig förmåga att gräva upp maskar även på halvåret på vintern. Där är nötskrikan som lyckas klämma sig in i huset. Och så är det en koltrast och ibland kan man behöva lite lugn och ro. Det är som om den sitter och tänker lite. Skatan är extremt skygg när man kommer med en kamera. Och nötskrikan brukar vara väldigt skygg, som jag sa tidigare, men nu har det varit väldigt lätt att filma dem och därför får den vara med ganska mycket i den här filmen. De är ju väldigt vackra. Och faktiskt väldigt söta tycker jag. De har en trevlig blick. Det här är en grönsiska. De är väldigt små. Mycket mindre än till exempel talgoxen.
men kanske ungefär som en blåmes. Här är grönsiskans fru så att säga. Det är honan. Hon är lite ljusare eller blekare eller vad ska jag säga i färgen. Och här var hanen igen då. Nu är de tillsammans. Många fåglar är ju likadana när det gäller könen, men de här, de är olika. Här är en svartmes. Nej, jo, det är rätt. Och så har vi ringduvan igen. Den har inte världens vackraste röst, men intensiv så man hör den. Sädesärlan, det är ju en fågel som de flesta också kanske känner igen. Den är ju väldigt snabb i sina rörelser, vickar på stjärten. Här är lilla svartmesen igen. Och så var det en liten rödhake bredvid och nu är svartmesen upp och äter något frö eller vad den nu gör. Ser så ut i alla fall. Den är väldigt lik talgoxen, men mycket mindre. Här är ett gäng duvor nu igen. Ringduvan har blivit väldigt vanlig. Förr var det skogsduvan man brukade se så här utanför stan. Vi bor ju på landet. Men nu är det ringduvan som har tagit över. En vacker fågel, i färgsättning i alla fall. Dräkten är så där prydlig. En fågel som är svår också att filma, det är kråkan. Det märker man på den här filmen. De är extremt uppmärksamma. Och så bara lilla sädesärlan igen. Det här är en hane. Honorna har en gråare hatt liksom. Det här, det är starar. Det är inte alltid man har dem i trädgården. Ibland kommer de och då är de riktigt många som här. Det är en nötväcka. Den har också hittat den där talgbollen. Nötväckan är lite som en torped när den flyger. Den är extremt snabb. Och så den där vassa näbben gör att alla andra fåglar flyttar sig när den kommer. Nu är det stararna igen och de är extremt effektiva när det gäller att plocka mask och nöd, vad de nu hittar. De går över som maskiner nästan. Egentligen har de en fantastisk fjäderdräkt. På långt håll kan man tycka att de ser ut som om de är svarta, men de har som metallikfärgade fläckar på kroppen. De kan glänsa i både grönt och blått och andra färger, så det är mycket fina fåglar när man får chansen att se dem så här. Det här är en svartvit flugsnappare och den sitter i en tall och gömmer sig lite grann, men in till där så är det en fågelholk.
Och där kom nu honan ut, flygsnapparhonan. Det verkar som att de har byggt bo där inne. Där, nu flyger hon in igen. Och flugsnapparhanen har hittat en damm vi har här. Det är väldigt trevligt att se att de tycker om att bada i det man har ordnat. Det är alltid någonting man hoppas på när man gör någonting speciellt med tanke på fåglar eller andra djur. Se att det lönar sig. Det är en väldigt söt liten fågel. Vi som gillar fåglar tycker väl om de flesta, men en del är lite sådär extra gulliga kan man tycka. Skatan brukar också vara väldigt skygg när man kommer med kameralinsen, men den här lyckades jag i alla fall få innan den tyckte att jag verkade farlig. Det är också en sån här riktigt prydlig fågel. En del tycker inte om skator, men jag förstår inte varför. Det här är grönfinkar. De kommer ofta i stora skaror också. Här är det faktiskt en pilfink bredvid den, där kan man se att den har en brun hatt om man tittar snabbt. Men de flesta här är ju gula och gröna, och då är det grönfink.